Hej och välkomna till Redeye. Railcare släppte nyligen sin halvårsrapport och rapporterade där en rekordförsäljning för det andra kvartalet. Och med oss här idag har vi Mattias Remal, koncernchef. Välkommen. Tackar. Ja, ni visar fantastiskt stark tillväxt i alla delar då utom UK, kan man väl sammanfatta det som. Vad skulle du vilja säga om det här kvartalet? Det är i grunden är det ett väldigt bra kvartal. Våra stora verksamheter med entreprenad i Sverige och transport har haft en riktigt bra tillväxt. Det är precis som du säger, det är England som är det som inte ser bra ut. Och det har vi aviserat tidigare att det skulle vara lite tyngre här i början på den nya kontrollperioden, och det ser vi nu också. Så det får ett ganska stort genomslag på rapporten som helhet, men för övriga delar är jag väldigt, väldigt nöjd. Ja, det kan jag förstå. Entreprenad Sverige var ju överraskande starkt då intäktsmässigt. Kan du berätta lite vad det beror på? Alltså dels så är det som vi har pratat om tidigare, vi ser att det är högre volymer. Det är mer jobb som ska göras, vilket är väldigt glädjande, för det behövs ju. För järnvägen behöver rustas upp nu ganska snabbt. Sen har vi också nu under andra kvartalet här haft ett väldigt lyckosamt projekt runt Västeråstrakten där vi tillsammans med en del underleverantörer har tagit större grepp om ett projekt där vi har genomfört för vår del ballastbyte, men där vi också har tagit hjälp av dem för att utföra andra delar. Och det här är dels ett led i det vi själva trycker väldigt hårt på, det här med underhålls, alltså det påstopp, att det måste gå snabbare och insatserna ska samordnas. Och det här har varit ett väldigt lyckat projekt överlag där vi har kunnat åstadkomma väldigt mycket på kort tid. Ja, UK var du inne på här tidigare. Ni skrev också i rapporten att det är osäkert framöver. När tror du att röken lägger sig så att säga? Ja, alltså, vi är i ett läge nu när det gäller England där vi är i början på den 7:e kontrollperioden, och vi har sagt tidigare att det är väldigt osäkert, och vi har historiskt sett också sett nedgångar i början av de nya kontrollperioderna. Det som är lite speciellt den här gången är att det är avsatt lika mycket pengar som man gjorde i föregående period. Men det har ju varit väldigt hög inflation under den här perioden, så att man kommer att behöva prioritera vilka insatser man ska göra. Och här har vi en diskussion nu med Network Rail för att faktiskt få bringa lite klarhet i hur de ser på vägen framåt. Och det är inte helt lätt. Man vill inte åta sig några volymer och garantera dem, men vi försöker skapa oss en bättre bild av hur vi ska jobba framåt. Och det är klart att fortsätta på det här sättet kan vi inte göra, utan vi behöver ju dels få upp volymerna för att det ska bli lönsamt så att säga. Det är viktigt. Men vi behöver också på lång sikt känna att vi känner att det här är en marknad som vi vill vara på, som något sätt har möjlighet för att kunna tjäna pengar. Ja, och sen inom transportsidan då, där fortsätter det att gå som tåget, får man säga. Ja, absolut. Och då ska vi också komma ihåg att vid de fasta projekten, om vi uttrycker dem så, med LKAB, Kaunis och beredskapsloken som vi har, så där har det rullat på. Men det har varit mindre spårbyten, vilket har gjort att vi har haft mindre entreprenadtransporter det här kvartalet. Och där ser vi nu att de ligger planerade i stor del under Q3. Så att det ser bra ut även framåt på transportsidan. Ja, och i lokverkstan ser det väl också ut som ni har en stark pipeline? Ja, nu har ju fokus varit på de här TB-loken, och vi har även haft en del andra jobb där. Men det är fortsatt en hög efterfrågan på lokverkstans erbjudande, och det är vi glada för, och det också ger ju möjligheter in i framtiden. Och sen ert fjärde segment då, maskinteknologi, där är ni på plan med den nya MPV:n? Ja, den är precis, MPV2, den är precis i färdigställandet här nu, så att vi ska göra de sista delarna där. Sen ska den godkännas av Transportstyrelsen, och parallellt med det så utbildar vi våra operatörer. För det som är nytt med den här är ju strömavtagaren och hur man hanterar den så att säga. Så att den är på plan. Vi har inte sålt några maskiner, men vi jobbar aktivt med att försöka sälja. Nu börjar vi känna oss bekväma med tekniken, och dels vill vi sälja batteridrivna railways. Men vi har också lärt oss väldigt mycket om batteriteknik, och att kunna sälja in det även i andra maskiner nu, det är någonting vi jobbar aktivt väldigt för att kunna åstadkomma det här. Så att maskin och teknik kommer alltid att vara ganska volatilt.
både vad gäller omsättning och resultat. Nu har det varit ganska stabilt på så sätt att vi inte har sålt någonting. Men den dagen vi lyckas sälja någonting då får vi räkna med högre volymer och även givetvis bra resultat i den verksamheten. Annars flyter den på så att säga. Ja. Och de diskussioner ni har då med potentiella kunder, ni pratade ju själva om Australien här tidigare. Jag gissar att det är väldigt många länder som ni har potentiella kunder i. Ja, så dels så letar vi efter nya marknader. Det skulle ju kunna på sikt innebära att vi kan etablera oss någonstans likt i England, liksom, att vi kan göra entreprenadjobb. Och det andra är ju att kunna lyckas sälja maskiner. Och det här är ju en process som inledningsvis är ganska likadan ut om man säger. Vi kontaktar kunderna. Sen om det slutar med en entreprenadtjänst eller om vi får sälja maskiner, det får den processen visa så att säga. Men vi jobbar betydligt aktivare på den fronten nu än vad vi har gjort på länge. Ja. Så vi hoppas få genomslag någonstans. Och vad gäller just Australien så bearbetar vi fortfarande den marknaden. Ja. Ja, men det blir spännande att följa. Om du skulle sammanfatta marknadsutsikterna för Sverige, vad säger du då? Jag tycker det ser fortsatt bra ut. Vi ser högre volymer underliggande. Att vi nu också tar ett större grepp om vissa projekt och där vi själva står för projektledning och genomförande tillsammans med underentreprenörer. Det kan också driva volym på sikt. Och där hoppas vi nu, det har varit ett väldigt lyckosamt projekt runt Västerås. Så att vi hoppas vi kan hitta liknande projekt framåt. Så att överlag ser det väldigt bra ut. Mm. Ja, just det. Ni annonserade ju också ett delägande i ett finansieringsbolag då, för LOK, AC Finance. Kan du berätta lite om det? Det här är ett bolag som har köpt in 14 lok från en tjeckisk loktillverkare. Det här är de lok som vi idag använder i vårt beredskapsuppdrag åt Trafikverket. I dagsläget hyr vi dem från norska lokuthyraren Trainpoint. Men vi har ju själva varit med i en upphandling bland annat. Och där behöver vi sådana här lok för att kunna utföra det uppdraget. Men vad som är den stora uppsidan i det här, det är att vi får rådighet över totalt sett 14 lok. Och förhoppningen är att vi själva ska kunna hyra alla de här loken, för då har vi också gjort en bra affär på andra sidan och hittat nya affärer. Så att det här sätter oss i en väldigt, väldigt bra position. Det här tillsammans med de lok som Trainpoint äger är de enda som finns i Sverige idag av den här typen. Och det här är ju inte det är viktigt att poängtera att det här är inget beredskapslok. Utan det här är ett lok som går att använda till beredskap. Men det går också att använda till exempel som ett växlingslok. Det finns väldigt många sådana runt om i Sverige. Det går också att använda för mindre transportuppdrag. Så att det finns en mängd användningsområden och genom att få tillgång till de här så sitter vi i en väldigt god position för att göra bra affärer framöver. Och att vi dessutom blir delägare i bolaget gör att vi får ta del av den eventuella vinst som kan uppstå där. Ja. Ja, men jag förstår att det är någon form av lättnad då kanske att ha de här bitarna på plats. Det är bra timing. Så är det, absolut. Ja. Ja, men tack så mycket för att du kom hit idag och lycka till framöver. Tack.